Hej allihopa och hjärtligt välkomna till den här säsongens sista teatersamtal. Och hej alla ni som kanske tittar på våran webb. Ikväll så tar vi avstamp i Amour av filmskaparen Mikael Haneke som just nu spelar på Klara scenen som teaterpjäs i regi av den norska regissören Kjersti Horn. Mikael Hanekes manus är en kärlekshistoria och den handlar om det äldre paret Ann och Georg. Och i Kjersti Horns uppsättning så spelas de här karaktärerna av Niklas Falk och Marika Lindström. Det här paret har levt tillsammans hela sitt liv, eller hela sitt vuxna liv i alla fall. Och de delar kärleken till klassisk musik. Och de har också en vuxen dotter tillsammans. Men när Ann drabbas av en stroke så förändras deras liv. Och efter en sjukhusvistelse så ber Ann Georg att hon aldrig mer ska behöva komma tillbaka till sjukhuset igen. Och det lovar han henne. Och Mikael Haneke, han fick idén till den här berättelsen efter att hans älskade moster begick självmord. Och det gjorde hon när hon var 93 år gammal. Och anledningen var att hon absolut inte ville bli ett vårdpaket. Det är bakgrunden för kvällens samtal. Gäster är Mark Levengood, Anna Bennick och Lars Björklund. Och ikväll ska vi prata om kärlek och vad som händer med den när kroppen, orden och minnet sviker. Varmt välkomna hit, alla tre. Lars Björklund, du är präst och du har arbetat som sjukhuspräst i Uppsala under många år. Och då har du mött många som är sjuka och utsatta, men också deras anhöriga. Och du har skrivit en bok om att vara anhörig till någon som är väldigt sjuk och ta hand om den. Och den heter Hur ska jag orka? Och dessutom är du poet. Hjärtligt välkommen. Tack. Och Anna Bennick, du är känd för många som relationsexpert i TV4 och du skriver i Dagens Nyheter. Du är psykolog och psykoterapeut och författare. Välkommen. Tack. Och Mark Levengood, du är författare och programledare och du är känd för många från både radio och TV för hur du berättar om både existentiella frågor och relationer på ett väldigt klokt sätt. Jag är väldigt glad att du är här. Varmt välkommen hit. Och jag tänkte inleda det här samtalet med ett citat av Mikael Haneke i en intervju om, som handlar om Amour, så formulerar han sig så här. Han säger att vi lever i ett samhälle som har förpassat ålderdom, sjukdom och död till sjukhus och äldreboenden. Men för bara ett par generationer sedan så blev man sjuk och dog inom familjen oavsett vilken miljö man kom ifrån. Nu för tiden dör man inte längre bland sina nära och kära. Det är ingenting jag kritiserar, bara konstaterar att det är så. Och jag skulle vilja fråga er alla tre. Vem som hugger först vet jag inte, men jag undrar, vad tänker ni om det? Är det en bra idé att en anhörig vårdar en anhörig? Vad säger du, Lars? Ja, det korta svaret är att det är ingen bra idé att vårda en anhörig. Nej. Men däremot att vara delaktig i vården tror jag är en bra idé. Mm. Men inte att hela ansvaret hamnar på den anhörige. Så att vara hemma tycker du inte är en bra idé om man är sjuk? Jo, om man får den hjälp som är möjlig och stöd. Men just när du säger att vårda så är det, kan jag se det som ett uppdrag man tar. Och det kräver liksom en genomtänkt plan och en idé och hur och vad. Det är inte så enkelt i en nära relation, tänker jag. Men är det någonting man väljer? Att bli en anhörig vårdare? Nej, man får ju den här händelsen gör ju att man plötsligt hamnar där. Att man är nära någon som är svårt sjuk och behöver hjälp. Mm. Och självklart tar man mycket ansvar då.
Och det är så det är när vi lever nära i kärlek, att vi vill ta det här ansvaret. Men det blir lätt för tungt, om jag säger så. Mm. Att det blir för mycket. Mm. Och då är det som att man har lovat och sagt och känner att jag ska inte svika nu, men det blir för tungt. Mm. Vad tror ni om det? Vad tror du, Anna? Jag tänkte precis som det du är inne på, att vi har ju den här liksom individualiseringen i samhället och individen och så. Och det finns ju förstås en hel del baksidor med det när det kommer till kanske ensamhet eller att vi inte har samma egentligen familj kanske omkring oss. Men det finns också någon sorts romantisering ibland av det där med familj och hålla inom familj. Och jag tycker väl ibland i alla fall att våran nuvarande kärnfamilj är en ganska skör konstruktion. Vi är inte så många där. Det finns inte så mycket insyn där. Vi har också svårare kanske idag, eller i alla fall i vår kultur jämfört med många andra, att faktiskt öppna dörrar, att be om hjälp. Och det tycker jag att den här föreställningen visar också, så otrolig ensamhet där inne i den här lilla nu tvåsamheten som har förändrats väldigt mycket och blivit otroligt svår. Mm. Har du någon tanke, Mark? Ja, men jag tänker också, jag håller helt med båda. Nu blir det så jättetråkigt att alla håller med varandra. Men jag tänker bara på egna erfarenheter. Alltså under HIV och AIDS-åren, när så många dog, så var jag med om två par där liksom ena vårdade den andra så långt det gick, men den andra inte längre var liksom riktigt kapabel längre att uttrycka sig, så kom alltså familj och kapa honom. Och sen var liksom parten inte spyrna på begravningen efter det. Liksom. Och där menar jag att det finns också väldigt många nackdelar med den traditionella kärnfamiljen. Och liksom detta ägande till någon annan människa. Att jag tror man måste utgå från väldigt individuella saker. Alltså jag vet bara med mig själv att om jag ska ha en sjukdom där jag vet att jag kan bli frisk, då ska jag gå med på att vara på sjukhus. Men om jag vet att min sjukdom är obotlig, då ska jag vara hemma. Alltså absolut, så länge det går ska jag vilja vara. Medan folk som är väldigt närstående till mig har sagt uttryckligen att de vill till ett sådant hospice om det är dags för dem sen. Liksom. Att folk är så olika i vad de vill. Men om så. Du tänker dig då att du skulle vara hemma, vem skulle ta hand om dig då? Det skulle nog förstås få vara Jonas. Mm. Det är så här, men alltså i huvudsak Jonas, men precis som Lars också säger, att inte enbart Jonas. Alltså det, alltså jag tycker det är smärtsamt. Jag har bara sett filmen, jag har inte sett pjäsen ännu. Mm. Men jag tycker det är smärtsamt när det kommer till toalettbesökarna. Att han måste ta hand om dem. Liksom, därför att hon försöker vara fin inför honom. Mm. Hon är en väldigt vacker kvinna, väldigt tjusig. Liksom, och det blir väldigt förnedrande. Mm. Jag skulle liksom vilja bespara honom allt sånt förstås, tänker jag. Och också det där att vi såklart vill ta hand om och vårda de som vi älskar och gå dem till mötes när vi har lovat saker. Men vi är ju inte alltid de bästa på att vårda. Vi har ju en fantastisk, tycker jag, hospisvård och palliativ vård, att lindra smärta, som med också massor med utbildning i bemötande frågor. Och vi är inte heller alltid de just bästa personerna för någon som är väldigt, väldigt sjuk hemma. Mm. Om man tänker på vad en anhörig och på vilket sätt kan man vara som stöd som anhörig. Alltså, en människa jag har levt med hela mitt liv, han i mitt fall, då känner ju mig väldigt väl. Han vet hur man får mig på gott humör till exempel. Men om den här människan är helt utmattad, därför att han är faktiskt ännu äldre än jag, vill jag bara påpeka. Det så. Om han är helt utmattad, så då kan han ju inte göra det. Liksom. Ja. Utan att man kan ju inte tränera honom på mer än vad han kan ge. Liksom, tänker jag. Men om man är väldigt sjuk, då kanske man inte kan tänka så där utanför sitt eget perspektiv. Eller? Alltså, kommer du kunna tänka så, även om du skulle vara väldigt sjuk, att vad orkar han? Alltså, jag kanske inte tänker så, men däremot märker jag ju om han inte gör mig glad, så kommer jag vara ledsen istället, och det är ju inte bra för någon. Men det är en viktig sak du är inne på där, tycker jag, det här att vi, när vi tänker oss sjuka från den här positionen, då tror jag att vi är sjuka som vi är nu. Mm. Men den här förändringen som kan ske inne i den sjuke själv, den är svår att föreställa sig.
Det är som att det man vet och det man har tänkt blir en insikt, och i det ögonblicket så kan man plötsligt ändra sig. Alltså man kan ha sagt, jag vill inte bli ett kolle och liggande, då får du ta bort mig härifrån. Men när man väl är där så finns det en del som säger, jag vill absolut inte dö, jag vill finnas kvar. Och då har någonting hänt på den här vägen. Och det är svårt att veta innan. Mm, det är klart. För jag tänka på en sak. Min mamma dog förra året. Mm. Och hon var på hospice, jättebra hospice på Åland. Och hon fick ett dubbelrum så hennes man kunde också flytta in där liksom, och vara med henne dygnet runt. Efter en vecka så viskade hon och sa att få inte byta till ett enkelrum. Och så, varför det då? Nej, jag orkar inte ta hand om honom hela tiden. Och det var också det tycker jag, intressant. Hon fick byta till enkelrum sen. Det var liksom, men för hon nämnde ett läge där hon liksom måste kapsla in sig i sig själv för att orka ta sig igenom allt samman. Så det, jag vet inte hur vanligt det är, men så var det med henne. Liksom. Nej, men jag har ju kommit som sjukhuspräst en gång in i ett rum och så säger åh, vad skönt att det kom någon som jag inte behöver ta hand om. Mm. För då hade hans fru varit där och hans barn hade varit där och han hade känt att han måste uppmuntra dem och hålla dem picka och så. Ja. Och så kom jag och då kände han att han fick vara ledsen rakt ner igenom. Oh. Ja. Men jag tänker i den här pjäsen så är det ju så, eller i det här manuset som egentligen är ett filmmanus från början, men där ber ju alltså Ann sin man att hon aldrig mer ska behöva vara på sjukhus. Är det okej att be om ett sånt löfte? Vad tänker du, Anna? Ja, jag tycker det är säkert okej att be om ett sånt löfte. Vi lovar ju varandra massor med saker genom åren som vi tänker oss när vi säger att det är nog det bästa för mig och för dig och för oss. Men vi är ju jättemånga till exempel som lovar att vi ska leva tillsammans vi två tills döden skiljer oss åt. Och sen är det väldigt många som efter ett tag, ja, blir det ändå livet som skiljer oss åt. Och att lova saker och lägga väldigt mycket av önskan och vilja och så i det måste ändå få omprövas. Mm. Alltså det gör vi ju med många saker, tack och lov. Mm. Att gå dras med gamla, samma, om man inte vill det i resten av livet är ju inget vidare. Och jag tänkte på äktenskapen nu. Och samma sak här, att lite som du var inne på, när hon var sjuk men inte väldigt, väldigt sjuk, så tänkte hon, när jag kan styra min egen rullstol till exempel, lova mig, jag vill inte vara inne på sjukhus igen. Men jag tycker att hon gav ändå signaler sen när hon blev så mycket, mycket sämre på att hon också hade omprövat det där, att hon hade blivit sjukare. Han sa till henne, jag har också bara sett filmen än så länge ska jag säga, så jag vet inte exakt, men i filmen så säger han till henne, han försöker få henne att dricka vatten och hon kniper igen munnen och drar bort huvudet och han säger, men du måste ju dricka, du kommer ju annars dö, och jag har lovat dig att du inte ska behöva vara på sjukhus, men om du inte dricker och äter, då måste jag ändå ta dig till sjukhuset. Och så ger han henne ännu mer vatten och det spottar hon ut. Mm. Och jag tycker att det är en ganska tydlig kommunikation från hennes sida också, att hon kanske inte vill fortfarande vara på sjukhus, men hon vill inte vara där heller. Hon vill inte längre någonting just där och då. Mm. Men när man gifter sig i Finland, då frågar prästen att vill du älska den här människan? Mm. Och då säger man att jag vill. Mm. Och det tycker man det är i Sverige också. Det är och samma typ av överenskommelse här också. Liksom, att man bestämmer att det är så här vi föreställer oss det. Mm. Men ändå lämna utrymme för att man, som Lasse säger, att man ändrar sig längs med resans gång. Det är ju ingen dålig tid att bli sjuk och småningom dö. Det är en väldigt intressant period, som jag uppfattade genom mina kompisar som har ändå fått liksom långa liv. Många har sagt att shit, att jag inte förstod det här tidigare. Man kommer till massa insikter. Vad då menar du? Sista tiden? Sista tiden, ja. Alltså, när man väl börjar fatta att vårt liv de facto är ändligt och att det faktiskt kan handla om månader eller veckor liksom. Så shit vad hjärna rastar igång egentligen. Det i väldigt många fall. Mm. Och det menar jag att man kan utvecklas väldigt mycket och det blir ju också gamla beslut
och gamla löften kan inte bli lika bindande som de var tidigare. Men fast däremot, alltså, om jag ska bli sjuk och jag får Jonas att lova någonting, så nu skulle jag nu vilja att han i grund och botten håller sitt löfte. Det är det menar att man ska undvika att gå in på det löfte i det sammanhanget. Istället, vad vill du? Liksom, är så. Men om man tar det löftet på allvar och säger att jag ska vårda dig ända tills du dör, då kan man ju kanske själv gå under nästan på vägen. Problem. Alltså det jag har sett är ju de som kämpar och så orkar de faktiskt inte. Och så blir det ett nederlag när ambulansen kommer och hämtar. Och så uppstår något jag skulle vilja kalla en existentiell skuld. Att man räckte inte till, man var dålig, man skäms för att man inte orkar. Och då har man ju byggt in någonting i det här som är jättesvårt att hantera. För den där skulden är inte så lätt att plocka bort heller. För de orkar ju faktiskt inte. Och det kan kännas som ett svek att inte orka. Och där bör vi prata om innan, tänker jag. Att det finns, jag kan ju säga att jag räcker som man och som pappa. Men jag räcker ju inte till för allt som kan hända. Så måste jag också kunna säga. Det kan ju hända något som går utöver min förmåga att hantera. Och då står jag ju där, eller faller. Och då är det viktigt att jag inte lägger på den skulden också. Som ett misslyckande. Utan det krävs två för att bära en mening jag ofta använder när jag pratar med människor. Vi är inte där för att en ska bära den andra. Och människokropp är jättesvår att bära faktiskt. Den är otymplig. Det sticker ut armar och ben och huvudet faller. Det är jättesvårt. Så ingen klarar det ensam. Och bara den insikten gör ju att ska jag ta hand om dig hemma, då måste det också finnas en resurs, en hjälp. En till som går in och hjälper och stöttar när det blir för tungt. Det är ju dels det med alla lyfter och saker. Men min pappa, han vårdade sin demenssjuka hustru nu i Amerika. Hon dog för 2 år sedan nu. Och det var ju det här med sömnen. Alltså hon kunde när som helst stiga upp och bara gå rakt ut på gatan. Ja. Och att aldrig få sova. Det är ju på att bli pappas undergång. Just det. Det är liksom... Jag tänker också i en sån här situation där man är kanske, som du beskrev, att familjen är ganska isolerad, det är en ganska stängd värld. Och då så kan det vara fler saker som hindrar att man vill ta in en hjälp utifrån. Det kan ju handla om att man inte vill visa upp sig själv som sjuk eller att man skäms och ber om hjälp på olika sätt. Men finns det någonting annat också man kan vilja skydda som par? Att det är därför svårt att släppa in någon annan? Är det någonting som kan gå förlorat när man släpper in en tredje person? Vad tror du, Mark? Alltså utifrån min position, absolut. Eftersom, men det är också så extremt i vårt fall att vi båda blev kända när vi var så unga. Vi kunde att vi har liksom skapat vårt hemma, vi skapar en slags borg och att inom våra murar är det vi två. Och då kan vi trösta oss detta och hjälpa varandra. Och vi har liksom en massa hemliga kodor. Alltid, alltså, och att släppa in någon i det där skulle dels vara ganska omöjligt. Och dels ge sig på någon slags kärna i min existens. Så jag skulle, för mig skulle det vara svårt, ja. Men nu svarar jag bara utifrån hur ja, men det är meningen. Liksom. Du, Rana, vad tänker du om det? Vad kan hindra det här att man släpper in? Vad är det man vill skydda när man inte ber om hjälp? Men dels så tror jag det som vi har varit inne på, just att skam kan vara ganska... Det är min man som ringde, jag vill bara säga det. Förlåt mig Anna, förlåt. Säg inte att jag har lovat att ta hand om dig nu bara. Säg till han bara på. Han vill som en liten, det här, säga det snabbt. Nej men jag dels de här sakerna, att det är slutet och stängt och att vi har ganska hög integritet, många av oss i alla fall, att visa upp det som är fult, det som är svagt, det som är sårbart och så vidare. Och det är ju också en sorts liksom mänsklig rättighet att få ha en viss typ av integritet förstås. Men det kan ju också ställa till det ganska mycket, och framförallt, jag tycker den här föreställningen är ett bra exempel på hur svårt det blir när man inte tar någon hjälp utifrån. Och att vi, är det någonting som jag skulle önska att vi människor generellt sett kan göra mer eller bli
bättre på så är ju det att be om hjälp. Alltså att ha fler armar som kan sträcka sig in när det behövs. Därför att det här, jag tror inte det är ovanligt att det blir så här ensamt och slutet när någon blir sjuk till exempel. Och att vi i all välmening, vi vill det bästa av dem som vi älskar. Men ibland är de där stängda dörrarna och nej tack, vi behöver ingen hjälp och det går så bra och så vidare. Och så är det en person som också går sönder. Mm. Tänk, i en scen i filmen så blir han så frustrerad så att han slår till henne. Sådana där saker tror jag inte alls är ovanligt, att man i ensamheten och i vanmakten och hopplösheten, att man faktiskt inte kan hejda sig ibland att gå över olika gränser. Men vad skulle ha hänt om han hade med avlastning och hjälp? Sannolikt minska risken för den typen av händelser ändå. Ja, jag brukar tänka att när man går in i en kärleksrelation så är det två människor som behöver varann. Faran för kärleken är ju om man också blir beroende av varann. För att i ett beroendeförhållande så är det svårt att hitta jämvikt. Och blir någon sjuk så blir ju den svage beroende av den andra. Och jag tycker inte mig kunna se något beroendeförhållande som inte också blir elakt eller hårt eller makt, att det kommer in någonting där som kan göra det väldigt skrämmande mitt i det. Det är tabubelagda att bakom de här dörrarna in i den här lägenheten så sker det inte bara bra saker. Utan, och det där är svårt att nämna vid namn och svårt att tala om. Så att egentligen borde vi tänka inför varje äktenskap eller vad det är, att det ska vara ett rum med öppna fönster. För att stänga dem är en risk. Men inte just det man är ute efter också då? Att ha det här privata och att man får slappna av, att man inte släpper in en massa främmande människor. Ja, jag tycker ändå att det ska vara ett litet fönster öppet. Ja. Jo, men jag tänker i en situation om man blir sjuk så blir allting kanske extra privat. Alltså... Ja, då kan man tänka, vad är det som blir privat? Det är ju när någon är sjuk så är det ju inte det här som man kan tala vackert om, det intima och nära. Utan det blir också toalettbesöken och det här svåra som i filmen kommer fram väldigt tydligt. Och det kanske man inte ens har delat tidigare. Men det är inte också så att ett förhållande är ju en otroligt delikat balans. Och båda vet intuitivt vad som gäller och vad som inte gäller. Det gäller. Och man kan höra ibland på en skiftning i ett tonläge att någonting stämmer inte. Eller det här är inte bra. Och då tänker jag sig att man hamnar i situationen att ena faktiskt blir beroende av den andra alldeles praktiskt. Blir ju en helt enorm förändring och kanske kan just plocka fram sidor som man inte känner till hos varandra riktigt. Det kan bli jätteskrämmande och hemskt. Och då kommer skammen som är en väldigt besvärlig känsla. Och den vill man inte berätta för någon. Så att det liksom blir mer och mer isolerat runt det här. Så det är klart, det du säger också, det här att vi behöver liksom bli modiga nog och be om hjälp så att vi kan behålla närheten. Jag har en fin berättelse från en man som vårdade sin fru och han blev trött, fick inte sova. Men så ordnades man en sånt här växelvis boende. Så hon var på ett boende en vecka och var hemma en vecka och så. Och då säger han ju så fint att när hon var hemma då, mot slutet av veckan, så kände jag mig som vårdare och hon var den sjuke. Men när hon hade varit borta och kom tillbaka, då var vi man och hustru igen några timmar. Ja, men det där är så himla viktigt. Jag tror att det glöms bort ibland, att när någon blir sjuk och det blir ett sånt här ojämlikt förhållande i att en behöver ta hand om allt och det blir betungande. Det är så himla viktigt att man också tar hand om sig själv. Och där är vi ju olika bra på. Alltså att ha coping-strategier för att orka. Till exempel om vi inte får sova på nätterna för vi är rädda att någon ska springa rakt ut i gatan. Eller skam, vårdande, att allt som kan vara tungt. Så att just det är... tror jag en kärna. För att man vänder på perspektivet. Jag jobbade på långvården tidigare. Det var så här,
klassisk långvård med 4 tanter i varje sal liksom, och underbemannat som inget annat. Och underhållningen var en gravt alkoholiserad dragspelare som kom på lördagar och spelade shot, jättetråkigt. Och så försökte jag tvinga en kvinna som heter Karin, jag försökte tvångsrulla henne in där. Och hon skrek så här, jag dör hellre. Och så sa hon, men jag vet att du kommer att älska det här. Och hon tittade på mig iskallt och sa, du vet ingenting om mig. Och jag var så här, ja, det är sant. Det är så här. Och så betänkte jag att vad hemskt att hamna i ett läge där någon försöker hävda saker om dig och som inte har minsta lilla koll på vem du egentligen är. Och där menar jag att om jag i livets slutskede ändå ska vara omgiven av människor som ändå vet vem jag är och som ändå låter mig vara en riktig människa ända till slutet och inte liksom tant 4:2 på rummet liksom. Så nu skulle det ju förstås vara i en helt annan livskvalitet de sista tiden. Ja, det är klart. Men måste kärleken förändras då när den ena blir sjuk? Vad tror du, Mark? Tror du att kärleken förändras? Alltså om det är livslånga förhållanden som det här nu handlar om så tror jag inte att kärleken i sig förändras. Därför att skulle jag börja ifrågasätta min kärlek så i ett sånt sent stadium så skulle jag hela min existens rubbas. Mm. För det är lite så när man, alltså, vi har levt 35 år ihop och det är inte jättelångt men det är ändå så pass långt att jag ibland har svårt att se var jag tar slut och var Jonas börjar till exempel. Och så jag tror inte att kärleken riktigt tar slut, men däremot tror jag att vardagen kan bli, som Lars också var inne på, det kan bli ovanligt grym eller visst att gränser överskrider som inte ska överskrida. Jag vet inte, vad tror ni? Jo, men jag tror också som du säger, att kärleken kan man säkert liksom, ibland ligger det bråte där på, det är svårt att känna den alltid, men att den efter så lång tid tillsammans möjligen, eller ofta tror jag också finns kvar där, men sen att det som kan vara svårt är den här rollfördelningen plötsligt. Att Jonas älskar dig för att du är så himla bra på att sköta de där grejerna och du ordnar och donar och fixar. Du är en stark person på de här egenskaperna. Och så plötsligt så ska han vara den som tar över allt det där och blir den som är den starka personen. Att det kan bli väldigt förvirrande i de där rollerna. Att det kan ta ett tag att hitta en ny sorts balans. Mm. Vad tror du händer med kärleken? Kärleken är ju någonting vi bara vet vad det är när vi är med om det, men det är hemskt svårt att beskriva. Mm. Och därför så kan man ju säga att kärlek kan alltid finnas. Jag tror att kärleken kan bestå, men jag tror att den riskerar att gå förlorad om hela ansvaret hamnar på den ena av de två. För då vet inte jag om det blir kärlek längre, utan då blir det plikt eller det här har jag lovat. Eller att den här sorgen som växer inom en kan bli så stor så att man vill att det ska ta slut, man vill att det ska upphöra, man vill inte vara med om det här längre, man vill bort. Mm. Men hur, ja, förlåt. Nej, säg du. Jag bara tänkte flika in något. Ja, men flika in så kan jag ta min fråga sen. Jag tror att det där är också en viktig sak, just att när hela ansvaret hamnar på mig att vårda någon annan och jag ganska mycket av mig själv också försvinner. Att då kan det vara svårt att veta vad som är kärlek och vad som inte är kärlek. Och det är så himla viktigt att man återigen också kommer ihåg att man är två individer. En klarar inte av att göra de sakerna vi gjorde tidigare tillsammans och en är väldigt behövande. Men jag har också behov och rättighet att faktiskt känna mig trött på allt det här och vilja att det ska ta slut och att behöva hjälpa mig själv att fylla på lite. För det gör ju inte Georg alls. Nej. Han slutar ju med allt annat som gör livet värt att leva och det vill ju ingen som älskar oss som är sjuk heller att vi ska göra egentligen. Nej. Men så. Om man då tänker att den som är sjuk förändras väldigt mycket, att den kanske blir väldigt, jag vet inte vad, väldigt svart inombords eller väldigt sorgsen eller glömmer kanske massa saker eller blir väldigt annorlunda.
Hur kan man sörja den som fortfarande lever om man upplever att man liksom förlorar den som man har haft nära sig? Kan man göra det? Man gör det, ja. Men man kan ju inte visa det. Det blir en sorg utan grav. Varför kan man inte visa det? För att människor tar inte emot det så lätt. Om de fortfarande lever och jag säger att jag redan förlorat henne, så den är svår att ta, tror jag. Det känns så när jag möter människor. Och så skäms man lite över det. Han finns ju ändå kvar och ändå så sörjer jag. Men jag tror det är oerhört viktigt att sätta ord på den sorgen. En sorg utan grav kan man ju kalla det, eftersom personen finns ju kvar. Men vissa demenssjukdomar är ju sådana att det faktiskt försvinner allt det här som man älskade. Ja. Och det är ju så svårt att fatta det innan man ser det. Att det kan gå så långt så att det bara är en kropp kvar, det andra är borta. Och jag sitter och försöker få kontakt, men det blir ingen kontakt. Och så. Alltså jag minns, tänka på min morfar, han fick Parkinson. Och på den tiden var medicinerna sådana att de gav personlighetsförändringar. Och det minns jag att det var jättesvårt. Och plötsligt så var snälla morfar var liksom elak och vresig och konstig. Men jag var bara ett barn när han, eller var tonåring när han dog. Men jag minns att det tog väldigt länge, för att sen han väl var död så tog det väldigt länge att hitta tillbaka till min gamla morfar som jag liksom älskar. Men jag tänker bara, jag tycker frågan är lite fel ställd om man ska sörja någon som fortfarande lever. För att den människan finns ju de facto där. Jag tänker att min svärmor fick Alzheimer och levde med det i 14 år. Hon blev helt utraderad. Det vill säga att denna underbara, varma, enormt kloka människa blev liksom bara ett lallande skal. Och jag minns att då sörjde jag ju, jag sörjde vad vi hade tillsammans, det sörjde jag med när hon fortfarande levde. Men när jag väl satt med henne så försökte jag tänka på henne som den flicka hon en gång var när hon var väldigt liten. Liksom. Jag tänkte att hur skulle hon ha tyckt om att bli behandlad. Så jag försökte liksom parera det på annat sätt. Men jag tycker inte man kan sörja någon som lever. Nej, jag tycker inte. Det tycker jag. Det tycker jag att jag ser faktiskt i separationer och i skilsmässor. Alltså om man blir lämnad, att då är det ju en person som man älskar och längtar efter och vill vara med, och som man kan sörja i högsta grad att den inte finns där, men den lever ju. Man kanske till och med måste träffa den med ryggsäckar och jumpåsar varannan vecka. Jättelång tid framöver. Men det är fortfarande någon som inte är tillgänglig alls för mig. Yeah. Och lite samma sak med personer som är också sjuka. Eller som tappar bort hela sig själv. Att den där sorgen som du säger, att du sörjer det som hon har förlorat och det ni inte längre har, men att du inte är i sorg hela tiden, att det också finns fina stunder. Och sorg kan väl vara så lite liksom randig i sin, att vi kan sörja och sen kan vi ändå glädjas ibland och så hamna i sorg igen. Alltså sorg, tänker jag, är någonting som är kopplat till förlust. Och förlust kan ju leva eller vara död eller... Det kan också ha med framtid att göra, att man kan sörja det man inte... Det som aldrig blir. Ja. Jag förstår precis hur du menar, jag håller med dig. Men sörjer man inte fortfarande det som var ett vi, det är inte det man sörjer. Alltså, du sörjer ju inte mannen som står där med gympapåsen i handen, som står framför dig. Nej, livet. Jag tänker på vår ekonomichef Anki på Drama. Hon sa till sin man när hennes man fick någon slags 50-årskris, sa hon att du ska bara veta att jag blir mycket hellre änka än frånskild. Vilket var för hårt sagt. Nu förstår hon menar. Jag vet inte. Det kanske bara ett vid med ord. Jag vet inte. Men jag försöker... Ja. Jo, men just där, att kunna rulla ihop sig och känna djupaste sorg över det man har förlorat. Oavsett om någon är död eller en person som fortfarande andas men inte finns mer, eller en partner med jumpapåsen som verkar så himla lycklig i sitt nya liv, det är väl sorg på ett sätt. Förändras man själv också, tror ni, som
närstående till någon som går igenom ändå en förlust av styrka då, om man inte, man vet ju inte vad en sjukdom gör med en, men man kan förändras av det. Men förändras man också för att man står bredvid eller för att man är i den relationen? Tror ni att man riskerar att förlora sin identitet om en livskamrat blir sjuk? Faran som jag ser är att man gör händelsen till sin identitet. Mm. Att man, det är viktigt att skilja ut sig själv ifrån det här som händer. Och är man för inne i det och för liksom på där, så kan man bli den sörjande för alltid eller den som vårdar en anhörig för alltid. Man identifierar sig med det som pågår. Och det tror jag är en fara i det här. Att vi hela tiden ska liksom kunna... Det är jag som är med om det här och jag är kvar. Mm. Jag tror vi ibland behöver hjälp med det här. Så att förändringen sker i så fall till att man... Och kanske gör den här mannen det i filmen. Att han identifierar sig som den som ska ta hand om den han älskar. Mm. Och så försvinner han själv. Han försvinner ju också, precis. Ja. Han borde ha gått på någon konsert själv. Ja. Ja. Med de där grannarna som knackar på och ville hjälpa till, men där inte... Ja, men allt om honom förföljer ju. Alltså, det var ju bara skräp överallt och det var askkoppar som var fyllda. Liksom, och det sen var ju så vackert innan, så välvårdat och fint. Liksom, och man förstod att nu var allt bara misär. Att han drogs med i hennes fall totalt. Mm. Vilket också slutet på filmen visar väldigt tydligt. Men är det, kan man undvika det på något sätt, tror du, Mark? Ingen aning, jag har inte varit där. Nej. Men om så, du fantiserar? Om jag fantiserar så tror jag att om Jonas skulle bli jättesjuk så skulle det påverka min identitet väldigt mycket. Mm. Eftersom jag har då valt att leva i en tvåsamhet där vi försöker dela på vardagen tillsammans på olika sätt och genom olika delikata balanser och allting. Plötsligt är han inte där och då får jag ställa frågan, men utan honom, vem är jag då? Mm. Så jag tror jag skulle förändras jättemycket. Mm. Jag tror det skulle vara en väldigt grav kris för mig, tror jag. Mm. Mm. Men, fast morfar levde också, han levde ett jättelyckligt förhållande med mormor. Och sen dog hon, så ringde jag 4 dagar efteråt och frågade, hur är det? Och så hör jag grannfrun ropa i bakgrunden, drinken är klar. Och morfar sa, nu är det nyheter, så han på. Men man vet ju aldrig. Nej, man vet. Det är liksom... Men hur vet man då, tänker jag, om du kan svara på den här frågan. När måste man liksom lämna den man älskar för att inte själv gå under? Hur vet man när liksom... Hur ska man kunna vara uppmärksam på det? Ja, det blir den här liten envis kommentar från mig då, det är att man behöver ha en länk utanför tvåsamheten som har koll på en. Tyvärr hade de ju i filmen dålig relation till sin dotter, kändes det som. Så där fick de inte den här möjligheten av att ta itu med det lite tillsammans. De ville inte släppa in henne riktigt. Nej, och hon verkar inte heller riktigt förstå, tyckte jag. Och det där kan man ju inte heller lösa så där. Men man behöver en länk. I varje tvåsamhet behövs en länk till en tredje. Minst. Tredje. Men om jag tolkar det rätt så menar ni att en tvåsamhet behöver en ventil i det här läget. Du sa att det behövs två för att bära en. Exakt. Ja, det tror jag är en sanning. Mm. För att vi orkar inte... Eller, försöker vi själva så tar den andra skada, tror jag. Och tror ni att den här ventilen, är det bra om det är en anhörig, typ barn eller så, eller är det bra om det är någon helt utomstående? Det är både och, tror jag. Det är inte så att man kan räkna med anhöriga där, för de är ju också indragna i sorgen, förlusten. Att hitta den här personen, någon man talar med eller någon som man känner lite längre bort från den här intima familjen, det tror jag är bra. Vänner. Ja. Mm. Om man kan tänka sig att vi har en lite skör konstruktion i den här kärnfamiljen, att man tänker sig att
utöka den familjen också till några vänner runt omkring som man kan ha som ventil. Det kan man ju ha i stort och smått, inte bara när vi är i såna här kriser, utan att kunna ventilera. Jag är så arg. Det här hände igår och vi bråkade, och få lite perspektiv, få lite bekräftelse, eller få lite, jag förstår ändå faktiskt din partner i det här. Alltså de där, att man får in luft, att det andas. De gånger som jag blir orolig i mina parterapier och i relationer, det är ju när det är jättestängt och slutet och låst. Man får inte berätta någonting för någon annan, och man har mycket hemligheter och det finns mycket skuld och skam och sådär. För i förlängningen så slutar man också kanske att ha en egen tankevärld eller kunna ifrågasätta saker som har gått åt ett felaktigt håll eller inte så bra håll. Men om man tänker så här då, om det är någon som är sjuk så kanske den kommer att dö om den är dödssjuk. Och då är det en begränsad tid av dens liv som man själv då, om man är den som är frisk, måste ta hand om den. Kan man ändå säga att nej, jag kommer inte att göra det? Eller alltså liksom inte det. Alltså hur kan man gå emot en sjuk persons vilja då? Om den till exempel helst av allt vill vara hemma och är jättesjuk och man vet att den kommer att dö. Och då vet man kanske att ens eget liv kommer att fortsätta. Är man inte tvungen att liksom ta hand om en närstående då i ett sånt läge? Du menar om det är en kortare period? Alltså? Ja, det vet man ju inte antagligen, men om man själv är frisk och den andra är sjuk så vet man ju att den är sjuk. Om man själv är frisk och har en stark, stark önskan att vara den som huvudsakligen tar hand om min älskade person. Nej, men jag tänker om den andra har den önskan väldigt starkt. Den alltså andra den sjuka. Har den önskan. Ja. Jag vill inte vara där. Ja, alltså, jag tänkte på i filmen att det här beskriver ju ett par som har levt ihop väldigt länge och varit väldigt lyckliga uppenbarligen. Barnen vittnar om att de älskar varje söndag morgon och vad det var. Liksom, så här, det var och, men alla förhållanden är ju inte såna. Nej. Vad händer om man kommer från ett lite knackigt förhållande? Exakt. Det är intressant. Jag skulle uppfatta det som att om jag skulle ha en partner och han blir sjuk och jag skulle springa därifrån så skulle jag uppfatta det som ett stort misslyckande i mitt liv. Antingen med mitt förhållande eller med situationen. Någonting är fel, tycker jag kanske. Mm. Men det känns som att samhället har ordnat det ändå så att inte hela ansvaret hamnar hos de anhöriga, för att det är för det är för komplext helt enkelt hur det ser ut, så att det finns liksom ett samhällsansvar här också. Man erbjuder boenden, man erbjuder vård. Och då, vi har ju så fin vård också i livets slutskeden och Vi kan så mycket på de där ställena. De är ju fantastiska oftast. Jag har också haft en morfar som har gått bort och där vi har löst av varandra, hjälpt åt, suttit runt honom. Och det har ju varit liksom, alltså den personalen som jobbar där. Och jag tänkte på att när han hade varit hemma en tid innan, det var ju massor med liggsår och sånt där som blir alldeles livsfarligt och skapar ännu mera smärta. Där de har ju fantastiska tekniker och metoder hur de bäddar, vänder, fixar rona utan att det gör ont och utan att, som du sa, det är svårt att vända en människokropp. Det kan behövas många till det om det ska inte vara liksom ett stort lidande och massa smärta. Och det kan ju inte vi anhöriga alls på samma sätt. Men det med vården är lite beroende på var du bor i Sverige faktiskt. Det är lite ojämnt. Men fast jag har, alltså, det här, du som är sjukhuspräst, Lars, är det en stor fråga det här med att du är hemma eller du är på sjukhus? Har du upplevt det som så? Alltså en del vill ju dö på sjukhus. Det omvända finns ju. För inte så länge sedan träffade jag en som sa att jag vill inte komma hem. Och partnern sa att jag ska ta hand om det hemma, men jag vill inte hem. Jag tror inte det kommer att bli bra. Så det finns också. Mm. Så det finns, tycker jag, både och. Att du är hemma är ju en dröm som många har, men den är lite romantiserad, för att då är man lugnt och stilla, är det väl okej. Men smärta, obehag, andra problem som dyker upp gör ju att det kan bli en sån misär. Och då finns ju den här avancerade sjukvård i hemmet och så, som är fantastiskt bra. Men jag tycker det är både och faktiskt.
Vi delar oss i två grupper, tror jag. De som vill dö hemma och de som tänker det bäst att få dö på ett sjukhus eller i vårdsammanhang. Jag som dras lite till det här med vår vård och hör, det kanske är personligt betonat också. Jag älskar ju sjukhus. Jag tycker det är en fantastisk organism som ja, men tänk om det blir liksom krig eller det händer saker. Vilken plats vill man vara på då? Det finns präst, det finns medicin, det finns snabbköp, det finns sim, ibland lite små sim man kan, och det finns, och lamporna, de är tända dygnet runt. Jag som inte tycker om när det blir mörkt, det är tänt alltid. Det finns, folk sitter på en sängkant, det hålls en hand, det finns omvårdnad, och det är fantastiskt med sjukhus. Jag är helt klart om, jag tycker det är fula skarpa ljud, det är full belysning. Men det lyser ju på natten små lampor. Ja, man kan trycka på en knapp, jag känner mig ensam. Dipp, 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 med fotriktiga skor kommer man gående, och så sitter man där på sängkanten. Det jag kanske är så finländsk i det här, men jag drar mig till att gå till, ens till läkare. Jag tycker det är hemskt att gå till läkare. Och när jag vill komma till läkaren och frågar, vad är det, så jag är ingenting, jag mår bra, säger jag. Så det handlar nog väldigt mycket om vem man är. Jag tror det också, jag tänkte nu, kom du ihåg den här? Det slår bombodi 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 bombodi. Jag kan inte, det tar ju upp massa tid här, men det är i alla fall en kvinna som går till doktorn och hjärtat slår av kärlek. Vi kanske står på olika sidor här. Men olika sidor. En sak som man kan inte glömma bara som en kommentar, att det finns ju ett lidande där på sjukhuset som, ja, men vilka gör kan ta hand om? Att det är också väldigt tungt att se det. Men jag tror att det man kan vara lite rädd för ibland när jag tänker på att hamna på sjukhus, då är jag rädd att de ska prata till mig som att jag är en bebis, och att de ska låta som att jag inte förstår någonting. Och det tycker jag är någonting som jag kan känna igen ibland bland folk som ska ta hand om andra och som har det som jobb. Att man ibland gör de personerna som är försvagade på något sätt väldigt, man förminskar och man gör dem väldigt små. Och jag undrar, vad tror ni att det handlar om? Varför gör man ofta så? Man tycker om att ta hand om det meningsfullt. Och man vill också, tror jag, man tycker om att markera skillnaden. Jag är stark, du är svag, tyvärr. Ja, tyvärr så tror jag faktiskt att det också finns. Det har jag sett jättemycket också i, när jag jobbat både i äldrevård och i psykiatri. Att det är lätt med när personer har tappat en del förmåga att kanske svara emot, säga ifrån eller ha en egen åsikt. Att det finns en maktkomponent i det där. Det kan vara ganska skönt att känna sig som den som är kapabel, bättre vetande. Och även i liksom subtila, ganska subtila signaler så tycker jag att man kan se det ibland. Att det finns ett maktmissförhållande där. Min äldsta vän som jag har känt sedan jag var 3 år, hon blev sjuk i senare 20-årsåldern och fick schizofreni. Och jag vet att jag varje gång, jag kan ju knappt sitta still när jag följer med henne idag till olika läkare i psykiatrin som ser en psykpatient, där jag alltid måste tvångsmässigt berätta om att hon alltid blev bäste man på plan på fotboll och var världens bästa kompis och jätteduktig på basket och duktig i skolan och minst sådär. Därför att jag så ofta märker just den där lite en skillnad i hur man ser på psykiatripatienter och dementa personer också. Men jag tänker på när min mamma blev sjuk på slutet och låg för döden, så bestämde jag mig för att inte säga lilla mamma. Utan jag tänkte jag ska möta mamma som min mamma. Och jag känner inför min eget åldrande att jag vill inte att någon ska säga lilla Lars. Efter allt jag har gjort i det här livet och känt, utan stora Lars då möjligen. Ja, jag har lärt nog mer. Jag tycker att det var, när jag var biträde då, så det var ju en demensavdelning för det mesta, så hade vi några som inte var dementa och jag behandlade dem olika, därför att de dementa tyckte nog ofta om att man satt och sjöng några sånger eller att man liksom tog det lugnt och det var inte nedsättande, men att man
lite behandlade som barn, men de flesta blev väldigt lugna av det, medan de som var klara i huvudet, de brukar jag inte göra så. Vi brukar till och med nia dem, vilket jag fick själv för, men att det liksom, jag tror också att jag förstår att det finns en maktkomponent i det, men jag tror också att det går till någon slags instinkt. Att vår ömhet ibland liksom tar det uttryck. Jag kan hålla med dig att det är någonting vackert i det också. Men vi måste ju vara observanta på om vi på det här sättet gör den andra mindre än de är. Men jag tror att hela skillnaden också är ton och tondövhet. Och att känna av att här passar det så bra att jag nynnar och sjunger på någonting som den här människan kan komma ihåg för att det var länge sedan. Och det minnet finns kvar. Och att borsta för hårt och plocka fram en spegel som i filmen och prata med lite bebisspråk med någon som är tjusig och vill behålla det tjusiga är ju, det skulle inte du gjort. Nej. Utan det är ju liksom lite skillnad och det är ju förstås skillnad från person till person det där också. Mm. Bemötande frågorna. Ja. Jag vet att om jag blir sjuk så avskyr jag om folk daltar med mig. Jag verkligen avskyr det. Samma sak, jag åkte på en väldigt grav misshandel länge och jag älskar polisen för att de inte, alltså de bara liksom skrapade upp mig från trottoaren och fäste in mig i baksätet och inte höll på, men oj, så du ser ut ingenstans. Då ska jag gå sönder, vet jag. Så att det, vi är alla så olika med det med integritet på något vis. Ja. Det är sant. Jag använder ett begrepp ibland när jag just föreläser för anhörigvårdare, att, som jag kallar den sista värdigheten, som ett sätt att beskriva att vi får aldrig ta ifrån en människa det de kan göra själva, hur sjuka de än blir. Och att vi tänker oss att vi ska skydda den här värdigheten. Och värdighet handlar ju om att vara sig själv, och det vi måste skydda, när inte en människa kan skydda sig själv längre behöver vi gå in och skydda värdigheten. Det finns en väldigt fin scen i filmen där hon får en elektrisk rullstol och plötsligt kan hon i någon mån styra vart hon går. Hon är så enormt glad. Det är fint. Den är jättefint. Men i Amor, i den berättelsen, så slutar det med att Georg befriar både sig själv och Ann från det lidande som de befinner sig i just då. Vi får tänka att det här är en klassiker, det här är en spoiler, men det är inte hur utan det är hur, om man säger så, det slutar. Men hur det berättas, hur det går dit. Men i alla fall, han helt enkelt kväver henne. Och hur kan man förstå det? Kan ni förstå hans handling? Ja, som är mycket svåra saker kan man förstå dem. Alltså han befriar ju henne där. Och sig. Och sig själv. Men han anar inte effekten av det riktigt i stunden. Det är det som blir så svårt i sånt här. Att döda någon kan aldrig vara enkelt, även om det skulle ske i barmhärtighet. Utan det blir alltid någonting efteråt som blir otroligt svårt att hantera för anhöriga, för vänner, för omgivningen. Men det går att förstå, känner jag. Ja, man ska ha ett hjärta av sten om man inte förstår det. Men jag håller helt med Lars, eller som jag uppfattar det, att det är ju inte... Alltså samma sak som med författarens 94-åriga moster som begår ett självmord för att det blir ett vårdpaket. För mig är det ett nederlag att lämna livet på det viset. Alltså, jag tänker också att man talar om det här med aktiv dödshjälp till exempel. Så har man jobbat på långvårdsavdelning och man har sett hur slarvigt politikerna handskas med människor som inte kan försvara sig. Alltså, de äldre dementa, liksom hur de utan att blinka gör nedkärningar fast de vet att nu går vi på benmärg här. Liksom. Så vet man att skulle det vara en möjlighet med aktiv dödshjälp, så tror jag att man fortare än vi kan ana skulle börja tumma på det faktiskt. Skulle, vad sa du? Börja tumma på det och börja liksom pressa folk på ett annat sätt. Så jag så katolik jag är, så jag helt för abort, verkligen helt. Det är inte liksom, men däremot så menar jag att en människa, vi kan inte börja tumma på
på livets okränkbarhet i slutskedet. Det går liksom inte. Inte för mig. Det går vid kryss i huvudet. Det finns ju en erfarenhet att jag har ju hört den här sucken ibland hos patienter. Jag vill dö, kan inte jag få dö? Men det går att ibland uppleva att den sucken berättar, jag orkar inte. Mm. Och så när man eventuellt kan lösa lite av det här, mildra smärtan eller obehagen, då vaknar livet till igen. Så det här definitiva avslutet, det får vi ju inte i vårt land heller. Jag tycker det är ett bra skydd för värdigheten att vi inte får det. Och istället ska vi ägna all energi åt att lindra smärta, lindra obehag, skapa den bästa värdigheten för den sjuke. Det fanns ett citat av Tove Jansson faktiskt som jag bläddrade i desperat när vi kom upp på scenen här. Jag tyckte att det var oförskämt som var min padda. Men jag försökte hitta det. Jag tror jag hittade det. Det är från sent i november, skriver man så här. Höstens lugna gång mot vinter är ingen dålig tid. Det är en tid för att bevara och säkra och lägga upp så stora förråd man kan. Det är skönt att samla det man har så tätt in till sig som möjligt. Samla sin värme och sina tankar och gräva sig en säker håla längst in. En kärna av trygghet där man försvarar det som är viktigt och dyrbart och ens eget. Sen kan kölderna och stormarna och mörkret komma bäst de vill. Det finns de som stannar och de som ger sig av. Så har det alltid varit. Var och en får välja själv, men han måste välja medan det är tid och aldrig någonsin ge efter, skriver hon. Och det stämmer med att alla livets skeden har liksom sin betydelse. Och den sista perioden är super, super viktig, tror jag. Och att småningom komma till ett accepterande av ens egen död. Så avslutas för mig ett bra liv. Liksom. Men för vissa är ju den sista tiden kanske kan ju vara 5 år som man bara ligger och inte kan göra någonting. Så det kan ju vara en väldigt lång tid som det här lidandet pågår också. Vad tänker du, Anna, om det här med slutet i den här berättelsen och om hans handling? Och... Ja, men det mesta är sagt av det jag också tänker. Mm. Att det är klart att det går att förstå. Och jag tror att det är varenda en som har varit i en sån här situation där man har sett otroligt mycket lidande och känner själv att livet inte längre har så mycket mening, att man kan, att tankarna vandrar den vägen. Mm. Men det är ju oerhört komplicerat att mörda någon. Mm. Alltså det är ju lätt att sätta upp det i en film därför att den tar slut sen. Han tog ju sin rock och gick. Men tror du att assisterad dödshjälp hade varit en hjälp för det här paret? Jag är så kluven i den där frågan. Jag vet faktiskt inte riktigt ännu. Jag lyssnade på ett radioprogram för länge sedan där det var någon som var för och någon som var emot. Och jag kommer ihåg att jag tänkte, jo men det där låter ju ändå rimligt. Och sen kom, nej men det kommer inte gå för att. Och så tänkte jag, nej just det, nej det går ju inte. Så att jag vet faktiskt inte vad jag tycker i den frågan. Men jag tror att det är väldigt svårt och komplicerat av många skäl, etiska, inte minst känslomässiga och moraliska skäl. Och att det blir på något sätt lätt i en flyktig tanke. Och det är klart, när man tänker sig 5 års lidande eller mer, ska det vara så om man själv vill och så vidare. Men å andra sidan, det som du sa nyss tycker jag också är så viktigt, att alla skeden i livet och vårt sätt att förhålla oss till också lidande och smärta, det är ju också det här livet och sånt som är svårt att städa bort. Jag förstår frågan, Fanny. Nu ser jag 5 års lidande. Det kommer ligga liksom med typ skelettcancer. Mm. Den minsta rörelse är jättesmärtsam. Mm. Så jag förstår att det är en jättekomplicerad fråga. Jag kan gott tänka mig att skulle jag ha det så skulle jag ändra åsikt rakt av. Men denna onsdag tycker jag, för det här det är så svårt. Ja, det är så svårt. Alltså jag tänker att det är ju någon, det är ju en erfarenhet som jag har gjort med mötet av några som blivit skadade, till exempel efter de har fallit och brutit nacken och blivit förlamade helt och hållet, att i det första skedet så vill man dö, men efter en tid så vill man leva, så det föds mening. Och jag tror att om man lyckas med smärtlindring, obehagslindring,
och skapar en trygg miljö, så finns en stor förutsättning för att det kan födas mening också den sista dagen i en människas liv. Och vi lever alla den sista dagen, kan vi säga. Så att det är ju inte en, på det sättet delar vi något, alla människor. Nej. Vi vet ju inte om nästa stund. Jag förstår och har sett det här lidandet, men jag tror inte på den aktiva handlingen. Alltså, de hade, i Dagens Nyheter hade de ett reportage för några år sedan med en sportkille, en motorcykelkille som bröt nacken och bokade in sig på det här dödskliniken i Schweiz och åkte dit med sina kompisar och sen dog han där. Och jag minns att jag blev så otroligt illa berörd, för det var så uppenbart att det hade inte gått jättelång tid sedan han bröt nacken. Och det var också uppenbart att han upplevde att han var född till ett liv av liksom styrka, frivilliga val. Och ingens liv ser ut på det viset. Alltså alla bara liv kommer med sina svårigheter alltid. Liksom. Jag tänkte att skulle han ha gett ett år till liksom, och försökt hitta en ny mening med de nya förutsättningarna. Sen finns ju den här komplikationen som man möter i självårdssamtalet sen. Var det jag som dödade? Är det mitt fel? Ibland har ju människor stått, när man har sett att det går inte, man ska stänga av en respirator. Och det är ju läkaren som bestämmer det. Mm. Men ibland känns det som de anhöriga har fått del i beslutet. Mm. Och så kan det efteråt kännas som att det var de som gjorde det. Och den skulden är så, kan bli så tung. Det är sant. Men jag tänker också så här, vi lever ju i en ganska lyckocentrerad värld där vi vill vara glada förstås. Men hur kan man förbereda sig inför livets förluster? Kan man göra det, tror ni, på något sätt? Inför åldrande och sjukdom och hemska saker som man kan förlora? Jag tycker så mycket om frågan. Mm. Därför att jag direkt tänker massa saker om hur vi kan, vad vi behöver rusta oss med i det här livet. Och det finns också en liten så här, jag har en liten motstridig känsla också till frågan just att förbereda sig på. Därför att det finns någonting i det, på mottagningen där jag jobbar, där jag träffar personer som har mycket lidande och ångest och sådär, så kan jag många gånger, det är inte så ovanligt, få en fråga att ja, men du jobbar med sån där KBT, va? Då kan du bota, ta bort min ångest, jag vill inte ha den här, apropå det du sa med den här lyckocentrerade tillvaron eller det samhälle som baserar sig mycket på det. Att det är någonting i det där, hantera, göra, nu ska vi ta bort, lyckas, det ska inte kännas och så vidare, som också blir ett problem i sig. Därför att jag och ingen kan bota ångest. Det går ju inte. Ångest ska vi måste ha den, och ibland tar den över och då får vi försöka förhålla oss till den på olika sätt. Och det är klart att då går det ju att göra saker, men ta bort lidande eller förbereda sig. Ja, det var det du sa. Jag kanske hamnar på sidospår. Men förbereda sig på sådana här saker. Kanske måste man liksom hamna i det. Det går inte helt och hållet att läsa in sig på hur en kris ska vara och sen vara bättre rustad. Men det vi kan hjälpas åt med från första början är ju att prata om det, att läsa sagor och böcker också om svårare saker, att lära barn att att det är okej med negativa känslor, att visa barn att det går att vara jätteledsen och sen går det att komma ur det också, strategier och färdigheter. Sen tror jag också att man behöver vara i vissa lägen. Det går inte att helt och hållet förbereda sig på såna här händelser till exempel och känna så här, ja men det har jag läst på, så här ska vi klara nu utan större problematik. Men jag tänker också att om man väl fyllt 50 så kommer det ganska automatiskt, därför att då börjar folk ju dö omkring en, alltså folk som man älskar. Först föräldrar och sen många gånger liksom folk som bland ens vänner som far tidigt. Alltså det finns ju hela tiden där, tycker jag. Nu får jag tecken här att jag måste runda av. Och det är ju för att föreställningen börjar nu också. Det är kanske en del som vill gå och se den. Men hörni, varmt tack för att ni kom hit. Tack. Det var ett jätteintressant samtal. Tack. Och det hade kunnat fortsätta länge, kändes det som. Men nu, om det är så att det är någon som vill, då tar man med sig sin lilla lapp och så springer man till biljettkassan och så får man halva priset.
Det är jättebra. Så då får ni se Amor, så får ni se slutet på riktigt. Så. Tack så mycket för idag och tack för att ni kom hit.